Ingen mördar Caesar. Ingen. Han måste dö. Han så snart kan gissa sig vår nya regent. Regent? Nej. Vadå? Är det det ni vill? En mördare? Inte därför att jag älskade Caesar mindre, utan därför att jag älskade Rom mer. Endast om vi avstår gör vi fel. Bra! Jag ber ju här på mina bara knän! Måste till nu! Det blir allt färre. Förblindad var så även jag.